Ja, idag tänker jag till någon som jag glömde bort att det existerade. Har inte sett på evigheter. Och det är jag, Djungelboken. 3D-animerade Djungelboken som sändes på Barnkanalen när jag var barn. Vi kör! Vattenfallet. Vad var det jag sa, Bagheera? Man kan se hela världen härifrån! Jaha? Du har rätt. Floden är så vacker, eller hur? Det är verkligen en vacker utsikt. Får vi se den vackra floden? Vi går och badar! Nej. Jag vet inte vad det är för copyright på detta, men hoppas att den får ligga ute. Alla vet hur det är katter och vatten inte går så bra i god. Oj, just det. Gud, den där räven! Tyst! Jag minns den där räven. Oj. Det är kurser som är på kattlådan. Jag trodde att det var någon som kom. Det är dags att sätta planen i verket. Ja visst, jag assisterar mer än gärna. Men jag får väl ersättning, eller hur? Du kan få det som blir över när jag har ätit. Jag tror att jag filmade det på min gamla samtidigt, men de filmerna verkar inte finnas kvar. Jag har inte heller ätit på ett tag. Nej, jag vet. Det låter rättvist. Ja, jag tänker i alla fall ta ett dopp. Det verkar bli ja, Mowgli. Jag försöker ta en dusch på samma gång. Bagheera, Mowgli. Tack och lov att jag hittade det. Tabaki. Habaki? Det är ett Habaki. Han är bara. Försöker du lura honom? Kom! Kom fort! Kom igen, Bagheera! Vänta, Mowgli. Jag litar inte på chakalen. Det kan vara en chakala. Chakala. Men om det inte är det, vad lockar vara skadan? Ja, lita inte på räven. Du är säker. Förresten går det fortare om jag är själv. Vi måste springa som vinden! Det är fast ett ballon. Okej, det är sant. Han ljög inte. Ja, nu får du ju din dusch. Jag kunde ha visat Kärkom vem som bestämmer. Okej, Mowgli. Om du rör dig så kommer han äta upp dig. Åh nej! Shit! Slutar. Ett husan, var är jag någonstans? Det känns som allting rör sig. Det är bäst jag kollar att ballon är bra. Wow! Var är stranden någonstans? Ja, Mowgli, du är mitt ute på havet. Så akta dig för krokodiler. Nej, Kjeri Khan hinner nog före. Mowgli. Vänta, Baloo har glasögon! Så när kan djuren ha glasögon på sig? Där. Seriöst? Jag kan aldrig förlåta mig själv. Du får inte klandra dig själv, Bagheera. Det var en olyckshändelse. Om stackars lilla Mowgli var här. Han lever! Mowgli! Hör du oss? Svara! En bro! Ja, skynda dig till bron innan Kjeri Khan kommer. Kom med Mowgli. Klättra upp på bron nu! Jag ska försöka nå den! Ja, gör det! Oh! Jump scare! Det tycker jag är bra på att simma på riktigt. Kom igen då! Kom och ta mig! Du behöver något mer än den där pinnen för att besegra mig. Där kom krokodilen som jag snackade om. Tiklar och krokodiler. Det är inte det värsta, Bagheera. Är det inte? Mowgli vet inte om det. Jo. Men han är på väg mot fallen. Ja, det fick du köra för att försöka äta Mowgli. Har Mowgli kommit undan? Ja. Åh, vad tråkigt.
Det blir tråkigt för dig, Chakal, om jag vinner kamp honom. Försvinn härifrån! Oh! Shit! Jaha, han kan inte simma. Ja, farsan Baloo kommer att dö. Och där kommer Mowgli. Nej. Mowgli, ta min hand. Hoppa. Nej. Nej. Så där. Ja. Och så kommer Tabaki. Hoppa Mowgli, innan det är för sent! Yes! Så jag räddar även om han är dum. Ari Tabaki! Du räddade mig! Du räddade mitt liv! Ja. Väldigt nobelt, människor. Men det blir din död. Du måste hoppa! Jag törs inte! Kom igen! Yes! Kom igen! Du är räddad igen! Du skulle ha räddat dig själv, människovalp! Nu får du ju rädda dig själv! Vad väntar du på? Woho! Ja, Kiriko, nu är du död. Hejdå! Han kan omöjligt ha överlevt det där fallet. Jag tycker nästan synd om honom. Jaha. Oj, han överlevde visst! Vänta bara, människovalp. Nästa gång tar jag dig. Så är slut nu. Hoppas det finns en, kommer en rollista. Mycket credits. Jag vill se. Se vad står det här. Daniel Melén, Jonas Bergström, Per Eggers, Kajsa Rengart, Roger Storm, Anastasio, Solis, Simon Edenroth, Linda Åström med flera. Översättning Karins Kannes vänner. Karin. Tror den Karin. Då produktion Djurus Robert Severus av Djurutrols. Yes. Ja, men inte så då, men absolut, men inte det första jag tänker på när det kommer till Djungelboken. Men det var allt för denna video, så vi ses i nästa video. Hej då.